Nya espas har LED-lampor på alla versioner som ger 20 mer ljus än traditionella halogenlampor. Tekniken ger lång brinntid samt kräver inget byte av lampor. Endast lamporna i körriktningsvisarna går att byta. Du kommer åt lamphållaren under bilen. Skruva loss skruvarna Ta loss hållarna och byt lampa, typ PI 21 Watt.